Det är verkligen typ så här hatkärlek. Vi har en bit med varandra. Men gud, är du färdig? Åkte jag ju en sån gummibåt från Turkiet till Grekland. Det var ju det värsta jag gjort i hela mitt liv. Okej, så här är grejen. Vi sa upp vår lägenhet, sa hej då till det vanliga livet och köpte en buss. Och började bygga vårt drömhem på jul. Vår plan är att resa jorden runt. Så följ med oss på vår resa i en Mercedes-buss. Idag ska jag spackla våra väggar. Jag har dammsugit av här inne. Det var så smutsigt efter allt slipande. Så får vi se om jag hinner måla. Det ska ju torka typ en timme det här. Men klockan är ganska mycket för jag tar sovmorgon idag för att jag lägger lite back med sömn och så. Anledningen till att vi inte gör färdigt taket nu är ju för att det är 8 plusgrader idag. Och det gäller att passa på medan det är plusgrader. Vi vet ju inte nästa gång det blir så här milt ute. Och då vill vi passa på att måla så mycket som möjligt och fixa med sådana grejer som man inte kan göra när det är kallt. Att sätta tak kan vi göra när det är 20 minus ute, det är liksom inga problem. Men det är ju så här, man får prioritera jobb efter väder lite. Så jag ska ge mig på det. Det är lite läskigt, jag har ju typ bara så här spacklat 1 eller 2 gånger och då har ju det varit typ metallspackel. Men alltså jag antar att det bara är att slipa om det inte blir bra. Men ja, vi har rätt mycket att spackla. There is a life I lead in this city. Så inte vi kommer hinna måla den här videon. Jag har varit lite väl optimistisk. Jag kommer troligtvis behöva spackla, slipa, kanske spackla igen innan det här blir bra. Att man fortfarande inte har lärt sig efter 8-9 månader att saker tar så mycket längre tid. Och att man inte spackla och måla i samma video och bara nej, jag tror inte det va. Ja, men det var enklare än jag trodde där i alla fall. Det var ju positivt. Men jag tänker så här, blir det minusgrader då får vi bara fortsätta sätta tak. Vi skulle ju faktiskt också kunna lägga golv snart. Så, ja. Det finns ju att göra om man säger så. Fast det är minusgrader. De här skarvarna mellan väggarna är svåra. If I could take you back to my youth and show you what I wish I knew. My will is strong with a place to lean. In the moment I hung desperately. The other ring on my wrist is gold, pairing with the light it holds. When I return from my skin and bone. Jag tror vi kommer behöva en stor yta där vi förvarar grejerna. Vi ska ha ett fällbar bord, matbord. Och sen en flyttbar stol, eller vad man säger. Så när vi har ätit här och så fäller vi ner bordet, vi tar under stolen så kommer vi ha väldigt stor plats där vi kanske kan träna om det är dåligt väder ute och stretcha. Men jag tror det kommer bara se stort ut när man kommer in. Ja, men jag tror också det. För säg då att då kan man ju ha typ en hylla, alltså för att kranen och det, om det börjar läcka, då måste man ju liksom kunna komma åt och skruva eller byta eller något. Så då ser man liksom, då sitter ledningarna liksom på insidan av väggen. Och då kan man ju ha typ en hylla som kanske bara är typ 20 centimeter. Alltså, så att väggen går ju hit. Så. Och sen så har du en hylla som är typ 20 centimeter bara. Alltså från golv till tak. Som är typ så bred. Så drar du ut den.
Eller så har du en öppen hylla som är liksom typ, alltså det kan vara böcker eller skafferi eller kryddor eller vad som helst typ. För då också kommer du åt det utrymmet med kranarna och det där. Ja. Som jag tror ändå så här, små grejer blir ändå rätt mycket lösning. Då har man en hylla där, man har en låda där, man har en låda där. Alltså så här, det blir ganska mycket typ. Ja. Och sen har vi 2 lådor där. Jag tror det kan bli bra. Gud vad sjukt att... Alltså det känns så sjukt nu att vi kan prata om sånt här. Ja, men det är det som är roligt faktiskt. Det är när man fixar sådana här grejer. Hallå, du kommer vara sån här nu? Eller jag får säga, vi ska ha golv också. Men det är mycket space kvar. Det är mycket space. Det är kanske typ 1 centimeter bort. Men nu har du också skor på dig, eller så här. Men just det, men här kommer ju fläkten. Ramen menar jag. Alltså det känns så sjukt att vi har tak. Mm. Det är inte ens färdigt. Nu börjar det hinna ikapp mig nu. Typ när man ser det här vita, för det är typ så det kommer se ut sen. Tiden börjar hinna ikapp mig. Spotlight. Idag fick verkligen bli en sån här dag då vi gjorde saker som vi inte har kunnat göra när det var så kallt ute. Jag har lagt karosserikit här på uppmanan av en följare, så tack så jättemycket för det tipset. Så nu har vi gjort som du sa, lagt karosserikit. Det tog slut så vi kommer få behöva fylla på lite mer och sådär. Alltså det här behöver vi inte köpa för vi alla vet vem som är smartast i familjen. Och kolla vad coola. Vilket kul. Ibland önskar man att man är ett barn. Vi ska köpa... Fin spackel. Det är så här, ta alltid extra så kan du lämna tillbaka det om det blir över. Om det inte är frostkänsligt. Ja, vilken fin gran, ser du? Ja. God morgon folket! Vilken fantastisk väder det är idag. Det är vi väldigt glada för. Jag ska fixa lite i golvet för att där ska vi sätta lite silikon där vi fixat julhusen. Sen ska jag fortsätta med taket. Så det får ni inte missa. Jag vaknade dock med en liten förkylning idag så det suger lite. Så jag ska försöka ta det lite lugnt idag. Golvet är en prio att fixa för att det är plusgrader. Och det är ju vinter så att vi måste passa på att fixa det. Så det ska jag börja med. Har vi detta och sen runt. Och så även på andra sidan. Det kan bli en liten utmaning för att det är bara några millimeter liksom. Men det måste vi ju täcka. Så det inte läcker liksom. Så nu har jag ju skärt till den första och så ska jag testa. Jag testade med en avlång bit men det passade inte riktigt eftersom det var ojämnt. Så jag valde ju att ha fler bitar så det kunde passa. Så där, kolla vad fint det blev. Fixa detta biten och sen runt. Men också även på andra sidan. Det blev så bra. Nu är det dags att sätta silikon runt så det blir så vattentätt som möjligt. Det är så nice väder också. Man vill gärna vara ute. Man vill inte vara inne i bussen typ. Så vi tar lite rast.
11 kaffe ju. Det är lite sjukt. Alltså idag känns det som det är vår, inte vinter. Så skönt alltså. Vitamin D! Nej, nu ska vi inte fika hela dagen. Nu fortsätter vi jobba. Nyklippt, nya fransar. Det blev lite sjukstuga hemma idag. Men jag försöker motarbeta den här förkylningen, så jag har vilat lite idag och sådär. Min mamma är faktiskt på väg hem. Vi ska hugga julgran, så jag ska hitta sågen. Här inne är det jättekaos. Det här var faktiskt en lekstuga vi lekte i när vi var barn. Så sjukt vilka minnen man har ifrån. Antar att hon menar den här när hon sa blåsåg. Jag ska gå ut i bussen sen och kika lite vad Ali hittat på. Och jag tänkte typ nu när vi har sett lite väggar och lite tak och sådär att jag ska julpynta där lite, göra det lite mysigt. Jag rotar fram lite ljusslingor och sådär, så att jag hoppas att det ska bli lite mysigare där inne. Så kanske vi kan sitta där och dricka lite glögg sen. Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light, while we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me. Carolers are singing outside our door, lovely songs we all heard before. Om ni frågar mig vad är sämsta köpet på hela bygget, så skulle jag nog säga den här. Det liksom dras inte hela vägen, den bara sitter liksom lös. Man behöver underhålla i och grejer. Det ska liksom bara, man ska kunna dra den hela vägen så den verkligen håller. Fattar ni vad jag menar? Så, alltså Biltema, det är verkligen typ så här hatkärlek till Biltema. Det är billigt, ibland är det jättebra och ibland är det så dåligt. Det är, alltså man älskar Biltema men inte hatar den på en och samma sätt. Det är så här att det är lite kul. Hon har inte sett det sista jag har gjort, så hon kommer komma ut snart och se och bli jätteglad. Så det är roligt.
Alltså, fattar ni vad jag menar nu? Det är liksom... Biltema, vi har en biff med varandra. Ja. Det andra biffen med Biltema, det är i detta bygget. Hej, hej! Hej, sjukis! Men gud, är du färdig? Ja! Men gud vad sjukt! Och kolla vad snyggt det blev. Alltså, Eller hur? what? Vad duktig du är. Thank you. Alltså, wow. Ja, det blev så bra. Shit, vänta. Man vill nästan ha det så här typ utan färg, eller? Ja, det är Alltså, alltså, jävligt. Det är ju coolt. Ja, det problemet är ju bara att det bleknar, eller gulnar så jävla mycket. Ja, Men gud vad sjukt. ja, vi har kommit så långt. Shit. Så roligt. Fan vad duktig du är. Fan vad du har krigat idag. Thank Shit, you. värsta labyrinten. Jag tar med lite ljusslingor. Oj, vad Ja, mysigt. jag tänker nu när det är lite eller så här, när det är fint här inne nu så kan vi julpynta lite. Ja, Också för att det är så gräsligt ljus här inne. vi Shit vad du ska... har krigat. Alltså gud, det ser så sjukt ut. Ja. Ah, mysigt. Vad betyder det när de blir två? Att jag har ditt hjärta. Skål. Skål, ja. Alltså, ja, glögg är så gott. Vi har fått lite frågor som vi tänkte svara på. Ska vi ta... det var någon på YouTube som hade ställt en fråga. Ja. Vad har varit jobbigast med detta bygget och vart ska ni? Ja, vad har det varit det jobbigaste? Allting typ. Allting har varit jobbigt. Nej, alltså... Jag skulle nog säga... Det grundarbetet har ju varit det jobbigaste. Ja, gud, jag typ aldrig oss. Och det är inget som ni har missat, tror jag inte. Nej, det har vi nog klagat lite över. Ja, nej, det har verkligen varit mycket jobb kring det där. Alltså det jobbigaste tror jag typ inte var, alltså så det jobbigaste var att det kändes som att vi aldrig blev färdiga med röstbehandlingen typ. Att det tog så himla lång tid för oss att typ få våra julhus och du vet så här. Och det är fortfarande inte riktigt färdigt. Men nu, alltså så här, det jobbigaste var ju att det stoppade upp det andra bygget tycker jag. Att så här, att men vi kan inte göra det här för det här är inte färdigt. Vi måste göra det här innan vi kan göra det här. Det tyckte jag kändes jobbigt för att det var så här att jag gillar ju liksom när jag får en idé så vill jag göra det med en gång och jag har väldigt svårt att typ så här, vänta. Och har inte riktigt tålamod till sånt. Och då när man är beroende av någon annan som ska göra ett sånt arbete så är det lite svårt att bara så här vänta. Jag är lite svårt. Ja, men man har också lärt sig faktiskt att liksom ha tålamod med detta bygget. Så det har varit det jobbigaste. Sen vad vi ska åka när den är färdig. Planen var att vi ska åka hem till mig eller mina föräldrar. Där jag är uppväxt till Irak. Det ska bli så kul. Så jag kan visa dig Ja. mitt gamla liv och allting. Så det är planen. Vi ska åka till Mellanöstern, Irak. Vi vill också utforska Jordan, Oman. ja, men arabiska halvön liksom. Ja. De länderna som är säkra och liksom så. Ja, ska vi ta nästa fråga? Vi tar nästa fråga. Varför valde ni denna modell på buss? Finns det inte bra bussar i Sverige? Det kan du få svara på för du har ju suttit Det var jag som... ganska länge och sökt och så innan vi köpte den. Så du har lite bättre koll än mig. Ja. Första var storleken på den. Alltså att den är så fruktansvärt rimlig. Jag tror typ så här, vi var ju lite funderade på om vi skulle skaffa en van och så. Liksom bara så här, vad är för- och nackdelarna med det. Men vi båda kände ju att vanen var lite liten. Alltså så här,
vi vill ju bo i denna, så här, jag tror typ inte vi hade kunnat bo i en van. Alltså det känns lite litet, det känns väldigt instängt, det är väldigt mörkt, vi båda älskar ju solen och ljus och sådär. Och då är ju de här fönstren liksom det optimala. Så det var både storleken men också fönstren som gjorde liksom att så här, för vi har panoramavy liksom i det här, i den här bussen, vilket är helt fantastiskt. Alltså jag tror så här att om man ska bo på heltid så behöver man ju ha det utrymmet. Ska man kanske då bara ha den under sommaren eller helgerna eller då skulle det räcka med en Mercedes Sprinter. Alltså vi kände att det inte skulle räcka, det utrymmet med de vanliga Sprinter som finns i Sverige. Därför valde vi att köpa den utomlands. För den modellen finns inte i Sverige. Nej. Så storleken helt enkelt, men också motorn. Den är ju känd att alltså man kan ju köra med den hur mycket som helst. Det är en lastbilsmotor, den är gjord för att liksom gå tugga typ. Ja. Och grejen är ju också så här att vi älskar ju att laga mat och vi älskar liksom mat överhuvudtaget och sådär. Ja. Och vi vill också ha ett fullt kök som gör att liksom det inte blir trångt och du vet mäckigt och svårt att laga mat. Och i den här bussen får vi ju plats med ett helt kök. Liksom. Ja. Så är det någon som har frågat om du skulle vilja berätta hur du kom till Sverige och vad du tyckte om Sverige när du kom hit? Ja, jag kan väl berätta lite kort för att det skulle nog ta väldigt lång tid om jag ska berätta allting. Men jag kom då, alltså som många andra 2016, i början av 2016. Med massa utmaningar. Jag åkte först med flyg till Turkiet. Jag var då under 18 så att min familj kände en polis på flygplatsen som hjälpte oss. Sen efter det så åkte jag ju en sån gummibåt från Turkiet till Grekland. Som ni säkert har hört och sett bilder. Och det var ju det värsta jag gjort i hela mitt liv. Sen från Grekland till Makedonien, Serbien. Nu kommer jag inte riktigt ihåg alla länder i ordning, men det var blandat lite tåg, ibland tog vi buss, ibland gick vi över gränsen. Österrike till Tyskland och sen efter det tog vi en båt från Tyskland till Sverige. När jag åkte så var vissa länder med på allt vi gjorde, typ. För EU öppnade ju då gränserna så att i vissa länder vi fick till och med hjälp. De bara, kom ni ska den vägen, var vill ni åka någonstans? Men också det var hjälporganisationen på plats som visade oss vad vi skulle köpa för biljett och så. Eller de köpte biljetter åt oss och de pratade med oss. Så i många länder så fick vi hjälp, men typ i Turkiet så var det ju smuggel. Så att i Turkiet så var man tvungen att göra allting. Alltså i så här, när vi tog båten och vi åkte till bergen eller till havet och sen åkte vidare till Grekland så var man tvungen att göra allting smyg. För hade polisen upptäckt oss så hade vi åkt in i fängelse till Turkiet. Så att vi fick ändå många hjälp på vägen. Och hela resan tog ungefär 46 dagar. Så ja. Du när du kom till Sverige? När jag kom så hamnade jag ju i, vad heter det, Trelleborg. Det är i Skåne. Och jag då hamnade i en camp typ med många andra. Och där var det en massa vakter. Och så stod jag och var nyfiken när de pratade. Och de pratade en sån grov skånska. Och jag tänkte så här, vad fan har jag hamnat? Alltså, för i Irak så har man bara liksom hört andra språk på TV och man tyckte det låter för jävligt liksom.
Och när jag hörde de väktarna så jag bara, åh nej, det här kommer ju inte bli lätt att lära sig typ. Och att jag kom ju i början av året och det var massa snö. Det var också en utmaning för jag har aldrig förr sett snö eller upplevt. Så det var jättejobbigt i början. Jag ville typ inte ut någonstans. Alltså. Jag satt i lägenheten. Det var inte så att du gick ut en gång och så gick du inte ut på flera dagar? Ja, jag kollade ju från fönstret. Och så kollade jag hur mycket snö det var. Det var ganska mycket snö alltså. Och så ville jag absolut inte ut alltså. Jag var typ livrädd. Ja, men jag visste inte hur jag skulle hantera det typ. Vad ska man ha på sig och vad, alltså ja men alltså helt nytt liksom. Jag var tvungen att köpa massa kläder för att det skulle funka. Men annars tyckte jag ju det var jättenice, typ såhär skolan, det var alltså vården, alltså Sverige är ju ändå väldigt så, det är mycket bra service till skillnad från många andra länder, till och med typ såhär Tyskland. Jag var ändå väldigt glad att jag hamnade här. Jag tyckte jag trivdes bra, förutom de här andra fakturorna och ibland var det lite kulturkrock och sådär. I början i alla fall. Jag tror nästa fråga är typ, vad är de största skillnaderna från ditt hemland? Alltså det största skillnaden som jag snabbt märkte och som påverkade mig var det här sociala livet. I Irak så är man väldigt så, man hälsar på alla, man är väldigt hjälpsam och man kan alltid gå ut, träffa vänner när som helst, man behöver aldrig boka tid, man behöver aldrig liksom. Det har både nackdelar och fördelar, men det märkte jag ju väldigt tidigt att liksom i Sverige så är man hälsar inte typ så här på främlingar. Så det påverkade mig mycket och det tog lite tid tills jag liksom kunde anpassa mig i samhället. Så att krävs ju väldigt mycket. Svenskar är så här, de släpper gärna inte in någon i gänget om de inte känner honom eller henne eller hen väl. Så det var nog det största skillnaden jag upplevde. Sen många andra saker som är små liksom. Nästa fråga är, vad tycker du om svenska julen och julmaten? Alltså det är väldigt mysigt, måste jag säga. Och det hör ju ihop lite med det jag sa innan, att i Sverige är man lite osocial. Eller så, det sociala förmågan kanske inte är som andra länder. Och därför blir julen väldigt mysig, för helt plötsligt så samlar alla i familjen och då är alla mysiga. Ja, men då är alla så här väldigt sociala, man äter tillsammans, man köper grejer, man umgås. Då är man snäll. Då är man så det gillar jag jättemycket. Jag tycker om att man umgås, äter tillsammans, man hittar. Ja, det är ju det som är din kultur. Att alla sätter sig alltid ner i familjen och äter och delar mat och så. Och då pratar man inte bara om mamma, pappa och barn, utan det är ju alltså mormor, morfar och farbror och kusiner. Alltså det är ju typ 30 personer ni äter middag varje dag typ. Ja. Så jag förstår att du gillar det. Och sen älskar du ju julmaten. Ja, men jag älskar julmaten. Jag äter ju typ allt. Och det godaste är typ Jansson alltså. Ja, du älskar verkligen Janssons frestelse. Vad var det som förra året typ, att du ville ha en egen form typ, för att du var så Ja, men det är gott. Det är riktigt gott. Ja, jag gillar ju inte ens julmaten. Nej, men det tycker jag är riktigt gott. Men jag tror typ så här, jag som är vegetarian, det blir liksom, det är väldigt köttigt på julmaten. Ja. Så det är så här, plus att man blir alltid så dåligt, man är så tung och du vet så här. Så nu brukar jag typ alltid göra någon sallad och typ försöker fräscha upp det lite. Ja, lite modern julmat. Lite grönsaker och lite vegetarisk mat. Så. Ja.
tycker inte om sill förresten. Det är inte gott alltså. Nej. Det... Jag vet inte, vi åt ju någon senapssill typ. Var det detta året? Ja. Det var typ första gången jag smakade. Det var faktiskt typ helt okej, men det smakade ju senap. Alltså man kan ju smaka, men det är inget man äter så liksom. Det är ju inget man köper frivilligt. Nej. Det var alla frågor vi hade fått. Vi tänker väl att vi avslutar videon här. Vi vill därför önska er en god jul och gott nytt år. Eller god helg om ni inte firar jul. Likea och kommentera och prenumerera på vår kanal om ni tyckte den här videon var bra. Eller om ni inte tyckte den var bra. Hej då! Hej då!